Ni kanske redan anar vad vi ska baka med för speciell ingrediens idag. Jag kanske har någonting på mig som kan ge er en ledtråd. Kakao, den här fantastiskt goda kakaon från Fazer, ska vi baka i en riktig god sak. Häng med här så får ni se hur jag gör.